34 18 53 20 eller 53 35. Om ni vill göra den här till den här till exakt samma som ni ser i er bok, så ni kan göra, ni kan välja den. Sen start, kan välja den här. Så har ni den. Men ser ni att det finns linje mellan de där två. Vad ni kan göra är välja den igen. Och sen start. Den här kan ni välja. Det här betyder centrera över kolumnen. Och den gör det exakt. Att den gör den också. Den gör den tillsammans. Två celler tillsammans. Den där knappen här. Så. Och den här också. Därför vi behöver inte det egentligen. Så start. Så. Om du vill så gör du den till. Start igen. Jag väljer en gul. Så har vi den. Om du tycker att det är för lite så kan du göra till. Start. Kan jag göra till 16 till exempel. Där. Större. Där kommer den. Gör det lite större här så blir det så. Så ser det lite bättre ut. Vad ska man göra? CAN, eller Centralförbundet för alkohol och narkotikupplysning, gör årliga drogvaneundersökningar bland skolelever. I tabellen visas några resultat från årskurs 2 i gymnasiet. Vissa resultat i en lämpligt diagram. Och det är redan procent där, så det är lika bra kanske att vi visar den i. Det är redan procent ju, det är inte antalet. Så kan vi kanske visa den i. Vi ser om vi kan göra på det här sättet. Så. En fråga. Rekommenderade. Så här är det de rekommenderar. Vi tar den. Så vad kan vi avläsa då? Vi kan avläsa att 2004 pojkar där vad heter rökare 40% och nästan lika många. 2009 så snusare har blivit mindre men rökare har blivit många fler. Flickor eller bara rökare som gäller, rökning som gäller egentligen här. Vill man se andra sätt att visa den, så här är det också. Det står där också hur många procent är det. Det står där rökare snusare. Rubriken kan ni ändra själva. Det är också ett annat sätt att beskriva. Det här också är ett annat sätt att beskriva. Okej, vill ni ändra den? Ändra typer av diagram till exempel. Här är den annan. Räckare där. Alla räckare. Och alla snusare har de gjort ju. Flickor 2004. Man vill jämföra till exempel. Den här är jättebra. Vill man jämföra räckare, flickor och pojkar. Så 2009, 4 och 2009. För pojkar här då 32-33, den har inte ökat riktigt. Men för flickor, ja, den har ökat 4% enheter. Ja, det är jättebra. Det beror på som sagt. Ska vi titta en gång till, om vi kan hitta något annat. Kan man göra på det här sättet? Jag vet inte. Här lite kanske. Där kanske. Det var jättebra. Där också. Vi kan välja den här. Lite 3D. Så ser det ut så. Väljer ni något annat. Den här. Så jämför dem. Bara flickor och pojkar då, genom åren. Snusare och räkare. Det beror på vad har ni för avsikt att göra diagram.
Det är lika bra allihopa. Så länge den... Ni kan inte använda pie chart här. Varför det? Eller pie-diagram. Därför att det är redan i procent. Så ni behöver inte använda den. Och ni ska jämföra två enheter. Snusare och... Nej, fyra till och med. Snusare och rökare, pojkar och flickor. Och det är, jag tycker att den är jättebra den här. Jag rekommenderar det diagram. Så tänker de åt dig. Och så själva programmet tänker åt dig. Du behöver inte tänka själv. Och sen du kan justera sen. Mm? Ska vi svara på de frågorna? Jag ser så här. I B. Är det sant att mer än hälften av flickorna rökte år 2009? Vi tittar på den här. 2009 då. Flickor. Det är 42% bara som rökte. Så svaret är nej. Sen C. Är det sant att mer än hälften av rökarna i årskurs 2 är flickor år 2009? Skulle vilja göra så här. Att om, till exempel. Om 100 stycken är pojkar och 100 stycken är flickor. Det vill säga 32%. Vad säger den? 2009. 33% av pojkar. Det måste vara 33 stycken pojkar som räckte. Nej, se. Mer än hälften av räckte. Och sen 43% är flickor. Det vill säga totalt är det 42, inte 43 va? 42. Det är två flickor. Kan jag flytta där så att ni... Så totalt blir det 75 stycken som räckte 2009. Det vill säga om vi vill veta andelen som räckte. För pojkar måste vara 33 av 75. Och för flickor måste vara 42 av 75. Så ser du att det här är 33 dividerat med 75. Så får vi 0,44. Vi kan förvänta oss att flickorna är 0,56. Därför 42 dividerat med 54. Nej, 75. Förlåt. Det är 56, 0,56. Så ja, svaret är C är ja. Är det sant att mer än hälften av rökarna i årskurs 2 är flickor? Svaret är ja. Mer än hälften. Det är hur många procent av eleverna som sade år 2009. 2009 är det 7 stycken. Sen 23 stycken. Vi har sagt att det ska vara alla elever, det ska vara 200. Så vi har 27 plus, nej 23. 23 plus 7 dividerat med, hur många har de? Är de? Det är 200. Så blir det 30 av 200. Förkortar vi med 2 där, 2 där, det blir 15 av 100. Det vill säga 15%. Det är 15%. Hur många procent av eleverna som sade år 2009? Det är 15%. Hur många procent av snusarna var flickor år 2009? Så har vi hur många som... Det var 30. Så 7 av 30. Så 7 dividerat med 30. Det var 23%. Vad säger facit? 23%, ja. 0,23 fick jag om jag dividerar den. Det är inte så mycket plats att göra. Därför måste jag använda den här figuren. Okej? Okay? 0,23 fick jag. Det blir 23%.